Dags att rösta i kommunalval. Det hör liksom till demokratin, och demokrati är bra. Eller sedan inte om man tycker att marknaden ska styra allt. Men då har folket inte makten så som i demokratin. Men sen måste man också hitta någon bra att rösta på. Vad hjälper det att folket har makten om man inte hittar någon att rösta på? Lönar det sig att rösta? Eller borde man skippa det för att visa att min röst inte spelar någon roll? I synnerhet om jag inte hittar någon att rösta på.